och välkomna till en ny video. Vad gör du? Idag blir det en liten vlogg tänkte vi. Så du får hänga med på våran dag. Vi har lite inbokat. Det är väldigt, väldigt kallt ute idag. Så tanken är väl att vi ska se om vi kan försöka åka lite skridskor. Kanske inte jag, men kidsen i varje fall. Inte Mila heller skulle jag tro. Och så får vi se om vi kanske till och med hinner med att åka till pluttishästarna idag. Men då får inte du åka med heller. Det var taskigt. Ha? Så kan det vara ibland. Men kul att du hänger med i varje fall. Nu får vi se vad dagen blir helt enkelt. Jo, det skulle vi se också att Oliver är iväg med pappa Håkan och åker lite skridskor på Kringeldammen. Så vi får väl se ifall vi kan få något, en liten video därifrån också. Det ser ju sjukt mysigt ut nu när sjöarna är liksom frusna och man faktiskt kan åka skridskor på dem. Så var det jämt när man var liten. Så är det tyvärr inte jättemycket längre. Men det ska vi kolla till också. Kommit ut lite, det är så jäkla gött väder. Det är kallt, men det är gött. Och Mila som gungar. Det är det livet går ut på just nu. Gunga så mycket man kan! Lisa undrar vart vi är någonstans! Var det gött med våfflor? Mm. Jag käkar bajs. Nej. Jo, bajs. Ska alla tjejer med eller? Ge mig en gaffel. Tack. Hon sa att jag blod. För jag hade sylt. Nej, sylt. Inget blod. Vad hände? Du tar skydd hos mig. Och akta dig så inte tjejerna ramlar. Släpp, släpp, släpp. Kaos. Inte så snabbt. Nej, lägg av nu. Är det här dagens ungdomar? Herregud. Tjejer, kom igen nu så vi kommer iväg till stallet. Tjuff, tjuff. Tjuff, tjuff. Okej, då har vi hoppat in i bilen, brudar. Nu är vi på väg. Eller vad heter det här? Du är typ bandit. Till hästarna. Vi ska åka till pluttishästarna. Till småhästarna. Ja. Alla tre är med. Alla tre är med. Vad är det sant? Ja. Jag heter ju Antonina. Sist jag kollade i alla fall. De har köpt idag. Ja, snygga grimskafter. De ser fluffiga ut. Ditt ligger ju där framme, Helia. Ja, jag vet. Supersnyggt, då kör vi emot hästarna! Nu är vi framme. Nu är vi framme. Ja, men det är klart nu när han har kompisar också. Ja. Vi får vänta på Musse lite. Men jag tror han var färdig med den. Ja, den är klar. Men han slickar ändå, låt honom slicka. Ställ dig på marken bara. Kom Stina. Stina! Vad mycket hon vill käka. Vad händer med här? Nu ska vi lämna in dem. Ja.
händerna. Nu håller vi på att borsta, för vi gjorde massa tofsar så. Ett enhörningshorn och massa tofsar så. Mm, de var jättefina, vad grymma ni var. Ja, jupp. Oj. Han sprang rätt in nu här. De äter ju. Kolla, nu kommer Chili och knuffar bort de andra. Får de andra gå till den andra? Han är modig. Nu måste vi knuffa bort min rumpa. Nej, den är så liten. Mm. Det kanske jag kan hoppa på här. Så, då har vi kommit hem från stallet. Det var så jäkla kallt. Till den här lilla glidaren som har fått in bilen i huset. Ja, ska jag hjälpa dig med nycklarna? Ska du glida runt lite i bilen här? Mamma hjälper dig. Vänta. Så. Så. Wow. Titta. Music. Trycka på en låt här. Ska du inte åka med det? Oj! Vi har tänt brasan här också. Det är svinkallt här inne. Håkan tog de stora kidsen och så drog de till Kringeldammen igen. Även om det är becksvart där så skulle de tydligen åka ändå. Men vi får passa på att tappa upp ett litet bad till Mila. Här har vi en som är astaggad på att bada. Ska du bada? Konis! Jag badade med badbomb förra veckan så det är helt blått där i. De här fick barnen i julklappe. Såna här skumgummi svampgrejer. Och de här, hur söta! Titta! Nu är Oliver och Meja på väg in i dörren alldeles strax. Men jag tänkte att jag ska visa en jävligt käck grej. Som är lite som en varm macka fast lite som tacos. Och, ja, beroende på vad man stoppar i den. Men ett ganska bra hack. Så kolla in här. Så här har jag tagit ett vanligt tortillabröd. Lagt gurka, ostsås, kyckling och ost. Och sen så viker man liksom bara den så här. Så ett vik där, nästa ett vik där, så nästa ett vik där, så smack, öppnar upp smörgåsgrillen, tar smörgåsen. Så får jag ta båda händerna. Hej, så! Och så får den ligga där i. Är inte det supersmart? Var TikTok-smörgåsen go? Hur går det? Jättegod. Mm. Hur gick det att åka skridskor? Bra. Jag ramlade flera gånger på det här knä så jag har jätteont i knät. Oj då. Var det mörkt? Ja. Jag åkte. Vi hade på Patricks lampor som han såg så fint. Men jag kastade bort bollen. Då hittade man inte bollen bara för jag hade kastat den. Ja, det var ju dumt. Vad tycker du om TikTok-smörgåsen då?
gurkorna var, vad heter det? Varma. Mm. Jag tänker det är den enda grönsaken ni tycker om. Så det var därför jag lade i gurka. Ta majs nästa gång kanske. Nej. Varm majs är ju gott. Nej. Nej. Det blir Pokémon. Pokémon. Det blir Pokémon. Tjejerna ute i rummet utanför uterummet och kollar på någon film. Hallå brudar! Vi kan titta på en film. Vad mysigt. Vad är det för film? Jag vet inte vad den är. Kommer till den lilla kycklingen va? Är den bra? Tack så jättemycket för att du tittade och likea gärna videon. Prenumerera gärna på kanalen. Så hörs vi och ses vi igen i nästa video. Hej då!